I Teams så har vi ju, eftersom vi jobbar väldigt distribuerat i vår arbetsgrupp, så har vi veckomöten i Teams där vi träffas och väldigt sällan så är det mer än en person på samma ställe. Nästan aldrig skulle jag säga. Ja, nästan aldrig. Och det är ju jättevanligt i vår verksamhet överhuvudtaget att vi har den typen av möten. Vad tänker du från din horisont är liksom de viktigaste sakerna att tänka på när man går in i en sånt där, ja, men den typen av möten? Alltså jag, som ju, mina huvudfrågor handlar ju ofta om hur vi jobbar tillsammans, hur vi ska få till bästa designen på olika processer och så. Och då har jag ju tänkt mycket på i den här kulturen som vi kommer ifrån, där den typen av digitala verktyg som vi förut har haft och använt mycket i olika bolag och kontexter. Där det liksom har varit, jag menar, hur många har inte suttit och stängt av sin kamera och gjort annat under tiden? Och hur bra kvalitet blir det till exempel på det mötet då? Eller som vi pratade om förut, att man går på toaletten och stänger av och det är inte ens någon som vet om det. Man säger inte, nu tar vi en teknisk paus som man annars gör i ett fysiskt möte. Och det där har ju verkligen, tycker jag, många gånger försämrat kvaliteten. Vi är inte närvarande i de mötena som vi är. Så jag har ju ganska mycket slagits för att slå på kameran då. Och då tänker du då, det är utöver att vi liksom skapar en liksom, medvetenhet om vilka som är i mötet och att man är på samma ställe, att man liksom forcerar sig själv till att faktiskt vara mer närvarande likt ett fysiskt möte. Ja, och det handlar ju om relationer, annars kan vi lika gärna inte ha möten. Vi pratar ju om att vi måste samarbeta mer kollaborativt och träffas och utbyta vad vi nu behöver. Och när vi inte skapar relation i mötet, och där kan ju digitala verktyg idag hjälpa oss bättre än de kunde förut. Vi kan få igång till kameran. I Teams är det väldigt lätt. Men det finns ju många sammanhang också, kan jag känna. Jag är en sån där som har möten på språng ganska ofta. Det händer yes, ju. Det är du. Att jag går och har möten och sånt. Och då kan det vara så att till exempel uppkopplingen är jättedålig. Att då kanske det faktiskt är värt att... Då måste man kanske slå av förbandet. Men att det liksom, du menar att liksom, utgångspunkten är att vi har videomöten med video. Och i de lägen som man inte kan, då stänger man av den. Snarare än tvärtom. Ja, för vi vet ju att det finns en massa möten som inte ger så stor effekt. Och det kostar jättemycket pengar för alla att ha sådana typer av möten. Så ska vi ha möten så ska vi designa dem så bra som möjligt. Det blir mycket roligare också. Mycket roligare. Men en annan aspekt av det tänker jag på... Det är ju när man använder kameran, det är ju att man behöver tänka lite grann mer på hur man är i mötet. Alltså dels, liksom, vad är bakom mig när jag har mötet? Det kan ju vara liksom, skyddsvärd information eller någonting som är skitfult och som alla stör sig på. Och så vidare. Att bara lägga liksom 30 sekunder på när man sätter upp sin dator och sådär. Att fundera över både hur ljudmiljön är och det som är bakom en, att det finns en poäng i det. Mm, verkligen. En annan grej som jag har en fråga kring, det är ju att jag har ju som chef ofta ett ganska stort behov när vi har möten i Teams att ge väldigt mycket information. Och i vissa lägen så kanske liksom jag står för liksom 70% av prattiden. Vi har pratat ganska mycket om det. Vad är din upplevelse av sådana? Det stämmer. Ja, alltså det hör ju väl också ihop, för det är ju det vi har pratat om, med designen av möten. Och det är ju samma sak med fysiska möten, att vi har tidigare pratat om att behöver vi samla alla för att ge väldigt mycket information? Eller kan vi skicka ut det på ett annat sätt innan? Ungefär som det här flippade klassrumstänket i skolan. Kan vi skicka ut information för att sedan mötas kring informationen och processen och prata om den? Och det skulle man kunna göra även här. Så tanken då rent praktiskt skulle vara att jag spelar in mig själv när jag har den här långa informationsmängden, skickar den filmen, ni ser den när ni har tid och när vi träffas då har man interaktionen om informationen som jag filmade in tidigare eller skickade i brev eller vad det kan vara. Ja. Och där är det ju, många idag går ju över till att spela in och ha rörlig bild eller ljud eller så, för att text, vi har så enorma mängder text i våra liv, så det kan ju vara lättare att göra det på det sättet. Ja, för egen del så finns det vissa typer av information som kanske är skönare att få i video- eller ljudformat än i text. Och nu med mobiltelefonen så är det ändå ganska lätt att liksom snabbt filma sig själv och dela den filmen med andra. Mm. Är det något annat sådär tekniskt som man kan behöva tänka på när man har mycket möten i Teams? Ja, men en grej med alla videomöten, det är ju att ljudkvaliteten är superviktig. Både för en själv och för andra. Att är det liksom störningar i ljudet, då faller man rätt lätt ur ett möte. Och att fundera över liksom vilken mikrofon man har, det är faktiskt värt att ha
ett hyggligt headset med sig, precis som man har med sig datorn och så, om man har mycket Teams-möten. En annan sak att fundera på, det är ju i möten där det sitter en grupp på ett ställe och det sitter ett antal personer distribuerade på olika ställen. Då blir ljudet ännu viktigare, att alla kan vara inkluderade. Och generellt sett så är min erfarenhet i varje fall, det är att kvaliteten på möten ganska ofta blir bättre om alla är på distans. Istället för att några är i ett rum och några är på distans. För det blir en slags tydligare jämbördighet i mötet när alla har sin egen kanal. Och det är också ett ägarskap över innehållet. Alla kan dela sin skärm, alla kan visa information och så vidare. Man blir inte i händerna på en liksom kontorsdator som står någonstans. Så i de lägena som det går att vara på distans allihopa, om man nu ändå ska vara på distans, så kan det faktiskt vara värt att fundera över om inte det är ett bättre alternativ, tänker jag. Det finns ju företag som bara jobbar så. Då alla sitter på distans, så gör de det.